11.45 i matte 1A. Och 11.56 i matte 1B. Och 1BC vux. Vad har vi där? Skriv som ett tal i decimalform. Så vi har det första. Det står här. 5000 delar. Så. 3 decimaler. Det måste vara. Det måste ni tänka. 1000 delar, 3 decimaler. B. 75000 delar. Det är också 3 decimaler. Så 75000 delar är för ni har 3 decimaler. 175000 delar. Det är 3 decimaler. Så alla där pratar man om 1000 delar, så pratar man om 3 decimaler. Inget mer. Ni kan skriva naturligtvis 5 där. Sen lägger ni komma där tecken där. Men jag vill ha 3 decimaler. Då sätter vi in blank eller ledig rutor i Sverige. Då skriver vi 0. Andra länder skriver de punkt istället. Det är samma sak här, 75. Och sen komma tecken. Men jag har nolla där. Jag måste sätta in nolla där. Det är viktigt. Att ni måste förstå att tusendelar handlar om 3 decimaler. Och tiondelar handlar om decimal. Hundradel handlar om 2 decimaler.